Per Lernströms kärlekspussel, så är relationen med frun. Nu avslöjar han hemligheten bakom relationen. Per Lernström kan lätt sägas vara en av Sveriges mest uppskattade programledare. Han började sin karriär på radion men gick sedan över till TV. 2011 fick han uppdraget att leda Idol på TV4, ett uppdrag han haft sen dess. Men han har också synts i Parlamentet och Kockarnas kamp på samma kanal. 2022 fick han äran att vara sommarpratare i P1 och tidigare fick han ta emot pris på Kristallengalan för årets manliga programledare för första gången. Men det är inte bara i karriären som det verkar gå bra för Per Lernström. Sedan 2011 har han varit gift med journalisten Linda Örn Lernström och paret har två barn tillsammans. Nu har paret alltså varit gifta i 13 år, och man undrar ju vad som är hemligheten bakom det lyckade förhållandet. Per Lernströms kärlekspussel. I fredagens avsnitt av Carina Bergfeldt på SVT gästar både Per Lernström och relationsexperten Malena Ivarsson. Per Lernström får frågan om han har något knep för hur man håller kärleken vid liv. Han avslöjar hur han och hans fru Linda gjort de senaste åren. Vi har kört en grej som vi bestämde oss för när vi fick Bibi, vårt första barn. En dag i veckan ska vi göra någonting, bara hon och jag. Träna eller äta middag eller gå en jättelång promenad, berättar han. Åh, vi är så glada för Sannas skull. Sanna Nilsens, 39, enorma lycka bekräftad, kommer i vår. Parets dotter Bibi föddes 2012, så de senaste 12 åren har alltså paret försökt få till lite egentid en gång i veckan. Har ni lyckats hålla det? Frågar Carina Bergfeldt. Det kanske har varit någon vecka där du har fallit bort, men vi har haft det som regel i princip, svarar Per Lernström. Låter som att paret hittat en bra taktik.